Ja, hej och välkomna till ett litet meddelande. Jag har ju skapat en mänsklig myrstack här på Minecraft-servern mc.manjera.se. Men det är inte därför vi är här. Utan vi är här för att vi ska läsa på, just det, regelskylt. Håller på att det är ganska mycket folk här. Nu, ja, ska försöka läsa här. Överraskning ikväll 18.00 be here. Och sen pekar det hitåt och då ser vi att det är en här 18.00 da. Så det är ja, det är här ni ska hålla hus eller här på gräsmattan runt omkring, så klockan 18.00, så då tycker jag att ni ska ansluta. Och där ni ska ansluta till är denna adress. Så att det är mc.majera.se. Och det är alltså, och jag måste reda ut det här med jag som är IT-tekniker och utbildad nätverkstekniker, och ja, man behöver bara vara allmän förstå sig på det. Det här är ingen IP-adress, det här är en serveradress. IP-adresser, det är när det är siffror och sånt där. Typ 87 punkt och så vidare och så vidare. Ja. Men det här är alltså en serveradress. Så att det är skillnad på det. Men nu har vi reda ut de två begreppen, vad en IP-adress är och en serveradress. I alla fall, 18.00, kom hit. Då, eller strax innan eller strax efteråt. Och det har varit lite strul under dagen med Minecraft.nets, alltså Minecrafts egna inloggningsserver, så att folk har inte kunnat logga in på Minecraft. Så om det händer, om det är så just då när det här ska äga rum, så då kommer vi skjuta på det ända tills servern kommer igång. Så att men det är i alla fall en överraskning. Och vi har, jag ser i alla fall en trollface. Var det inte två trollface? Nej, jag har bara en ful jävel. Ah, skitsamma. 18.00, kom hit då. Tack, hej.